Limning kräver ofta ett annat sätt att konstruera. Det krävs kunskap i både kemi och mekanik. Man behöver nya koncept, nytt sätt att tänka. Det finns många sammanfogningsmetoder och det finns mycket som limmas redan idag. Men det finns också mycket som borde, men ändå inte limmas. En stor fördel med limning är att det går att sammanfoga olika typer av material som annars är svåra att sätta ihop. Nackdelen kan då vara demonteringen. Men om man redan från början konstruerar för att det ska vara möjligt att ta isär fogen, så finns det flera intressanta tekniker som gör det möjligt att ta isär även de starkaste fogarna. En limfog ska hålla i alla väder. Därför kan vi erbjuda kvalitetstestning i bland annat vår klimatkammare. Vissa ytor är svårare att limma till än andra. Till exempel för att limmet inte fäster till ytan. Plasmabehandling kan vara ett sätt att lösa detta. Utveckla och prova nya idéer och koncept tillsammans med oss. Vi har kompetens i allt från att skapa kontakt till ytan till att nå önskad funktion i fogen. Provkör i vår limanläggning. Vi sprider kunskap om limning på olika sätt, bland annat genom workshops och genom utbildningar. Välkommen att delta!